Hej och välkommen tillbaka till Vix. Och idag är en ny video och helt kort på alltså det med våra kompisar. Jag tänkte bara visa våra kompisar här i trakten. Så det liknar alla kompisar mina. Nej, jag skojar bara. Skämtsid. Och där kommer en lunkan, det är fint. Jag vet inte, jag skulle kunna hitta mamma Mu, för mamma Mu är helt brun. Eller, för det här är inte brun. Eller vit. Tjena kompis! Ska du komma och hälsa på mig? Jag är så rädd att stå, man ska aldrig stå bakom en kos rumpa. Jag får bara inte säga sådär, rumpa röv. Jag vet inte vad det är. Ja, så det är när de är kor, de tar en lång, väldigt försiktigt. Det är smarta djur, men att, eller, jo, här är det faktiskt. Ja, oh, där kommer en snabbing. Ska vi se om han bara tycker här. När kom mitt på kameran? De här människans första vän, säger vi. Nej, jag skojar det. Hej. Ska du äta mig? Vad gjorde hon? Han var så hal under tungan sin. Ja! Det är en kalv. Jag var inte bara mammon. För en gammal story så var jag var mellan en kalv och mammon. Jag fick spring. Det var inte så roligt. Bäst för att du kom nära. Ja, ja. Jag glider lite, nu fick jag klapp någon annan fall. Ja, men du får nog inte ta mina tröjor. Ja, tröjorna får du äta, men att vill du ha lite av tröjan så får du titta tom, men jag tror inte så gott. Du var nog inte nyfiken, du var inte rädd. Du är glida så skönt. Du är glida så skönt. Det här är i alla fall inte rädd. Den här killen var någon som vill vara kompis med mig. Resten av... Eww! Alltså, ja, du får inte äta mitt. Sluta. Alltså du är inte, du får inte äta, vet du vad, det här kommer, du kommer få prutt i magen. Bara vet du vad, följ upp Jon med det. Jag vill inte ha det. Ja, en vill inte följa Jon. Du har inte bakom en kossa. Ja, och idag så var det lite om kossor. Vi har bara ett kort klipp. Och jag säger att de är väldigt fantastiska djur. Så jag kan inte påpeka att de är läskiga, men de är jättefina djur. Jag vet inte om det är mega sens, men här kanske jag bara tänker vad jag tänker i mitt huvud. Men nu kommer vår kompis och kommer med och avsluta dagen. Vill du komma och avsluta dagen? Så rulla bandet och så säger vi tack för idag, för tack för Mix. Och här får han avsluta dagen. Ciao. Ciao. Go. Ja.